jag dricker. Här är det bra för dig att ligga. Ja, skojar jag inte. Yes! Jag ser. Kolla här! Ser du vita lilla där? Jag markerar. Där är en kille. Okej. Målen på. Skjut den på! Ja, fuck. Det är från North East, jag vet inte fan vart. Jag ser den. Nej, jag ser henne på alls. Jag skojar. Det var någon annan som sköt. Kuk. Men hur ser folk oss? Här, oh my god, här kan man stå utan att ingen kan skjuta. Ingen kan garanterat skjuta det här. Holy fuck, vad bra. Det är en liten ficka här. Men vi måste väl ha fast här. Jävlar. Fan, tog de vägen som har bakom. Hur många boosters är det? Två. Hur många du? Shit, jag har ingen nu. Okej, jag droppar den. Vart var de då? Vi vill kunna snipa dem. Oh, innan fan. Vi rör oss liksom. Nej, han ser mig. Vad fan? Vart är det där då? Jag ställer mig in. Seriöst, vi borde ju kunna se dem nu. Ja. Är vi blinda eller? What the fuck? Jag ser han. North East från mig. Det är svårt att... Ungefär där jag har min. Okej. Okay. Träff. Snyggt. Ja, han springer iväg. Han sprang iväg. 30 sekunder. Okej, okay, akta till höger om du. Ja. Fuck. Wow. Se till att inte trilla ner här. Fuck. Fitta. Säck. Jag var beredd på att de kommer skjuta från husen där. Om det måste ju vara folk till höger om oss också, va? Ja. Ja, jag tycker också det. Nu kommer cirkeln. Att de täller. Ja. Åh, oh, det här suger. Bara tunna träd också. Åh, det här är så jobbigt. Jag lägger mig typ bara här. Ja. Jag ser en kille vid... Åh, den loot crate. Han springer längs... Jag skjuter. Nej, jag dog! Bakom! Bort! Ja, där! Åh, jag kryp... Nej. Båda låg där. Hon såg mig. Fan! Du såg dem också, va? Mm, jag ser dem. Åh, vad tråkigt. Det är bara tre kvar, by the way. Så de två och... Hur var inte det där en... Ja, jag fattar inte heller. Har granat? Nice. Nice. Bara en kvar. Jag vet inte om... Där var han! Jag ser honom. Där var han, jävlar. Ja. Wow, fan bra. Åh, tråkigt. Jag kan inte använda den grejerna typ. Ja. Fan alltså. Got this. Fan vad synd att jag inte hade liv där. För han satt ju bara stilla. Ja. Han är ju typ... Mm. Han är ju utanför. Mm. Roffel på airdroppen här också. Oh. Snyggt. Oj, vad han är låg. Nice! Oh, yes! Snyggt. Vad skönt alltså. Jävlar om de där två som låg där uppe.